Ja, hej igen. Anders här. Det gick fort. Jag har inte kört bilen ännu, men jag har sett över den och varit under den. Alltså, överlag så är det en väldigt fräsch bil. Som sagt, jag har inte kört den ännu, men jag utgår från att den kommer att gå som han har sagt. Så att jag tror det är ett bra köp. Den är rak och fin i plåten. Jag har gått över den med en magnet. Det är inget spackel. Under finns det ju några lagningar i golvet, men det ser rätt okej ut. Alltså, de har gjort inte utställningslagningar, men det är anständiga brukslagningar, ja, med riktiga golvplåtar. Ja, vi ska ta en provrunda och så ska jag gå igenom elen också. Och det enda, men det visste vi innan, att det här innertaget är lite skrynkligt eller ganska... Det skulle man väl nästan vilja göra om, va? Men det är ju fräscht, det är det. Men det är skrynkligt.